ميد اوس الى روتان اوس سبيل انجر مول مالمو عرفين فيستيفال هربوريات till att inte sluta i alla fall. Ja, för femte året i rad är Malmö värd för en av världens största arabiska filmfestivaler. Under fem dagar har 130 filmer visats. Och på tisdagskvällen var det avslutning och prisutdelning på Malmö Live. Vi är supernöjda med vad det har blivit av Malmö Arab Film Festival. Förra året kunde vi stolt säga att vi var Europas största filmfestival med fokus på arabisk film. Men idag är vi västvärldens största. Den palestinska regissören Neshwa Neshar var med för första gången i Malmö och hon valde att låta sin film I krypskyttens skugga ha premiär just här. This is my first time in Malmö and to come to the largest Arab film festival here was it was a very pleasant surprise, very well organized. Why do you think that Sweden and Malmö is such a center for Arab film? You have how many? 169 nationalities here. So I think that could help. No. Sweden was for us the first country which recognized Palestine. Sweden is fair and just, and I'm not saying it because you are Swedish, but it is truth. So I think that all those factors help to bring in a more understanding, which sometimes is not available in the rest of some places, yes.